Jag har jobbat med två metoder de senaste 10 åren som har varit fenomenala i att lugna ner nervsystemet. Och den ena, det är trauma tapping teknik som jag har utvecklat tillsammans med Gunilla Hamne, där vi har jobbat med folk som har haft extrem stress och trauma, bland annat efter konflikter och folkmord i Rwanda och i Kongo. Den andra metoden, den heter havening, och havening tekniks är utvecklad av Dr. Ronald Rudin. Och båda två jobbar genom kroppen för att lugna sinnet. Och det finns mängder med intressant forskning och testimonies på det här, men framför allt så är det makalösa resultat. Så prova själv, det är väldigt enkelt att lära sig, vem som helst kan göra detta.